allihopa och välkommen till Tino och Abbas in the kök. Så, häng med till det. Idag ska vi laga en räkpasta. Det man behöver är milda margarin, smör. Man behöver bara margarin. Ja, men, I alla fall. Sen behöver man salt. Det är nummer 2. Man behöver Olja. olja. Som är nummer 3. Man behöver vitlök. Som är nummer 4. Vitlök. Och man behöver Persilja som är nummer 5. Och och räkor. som är nummer 6. Oj. Jumboräkor, ja. Och sen behöver man, sen ska man ha pasta. Och helst sån här långa. Sen ska man ha citron. Babyspenat. Vad heter det nu igen? Parmesan. Och sen ska man ha peppar eller Röd paprika. peppar och röd paprikapulver. Och sen så ska man laga en maträtt för det här. Så ni får hänga med på det. Det första ni ska göra, det är att koka vattnet med olja i väl. Salt. Och lite salt. Och sen Lägger man i. när du har kokat klart så häller man i spagettin. Och det måste ha kokat klart innan ni häller in spagettin. Vi har inte sagt det är hos dig. Ja, vi hos mig. Det kommer vi vara de flesta gångerna. I alla fall. Ja. Nu är det väl bara att vänta på. The food. Vi ska göra räkorna så länge. Så ni får hänga med på det. Eller, ja. Men vi ses då. När ni har stekpannan så ska ni ta och lägga olja i den. Lite grann. Försök undvika. Okej. Och Och sen, Abbas, lägg den tillbaka där på en film. Bara lägg det på bordet, vi tar det sen. Nej, lägg det där nere vid den gula påsen. Längst ner. Ja. Jag får den där kniven till. Och sen så tar ni hur många gram? Ja, 100. 100 gram margarin. Smör. Eller smör. Så sprider ni ut det. Och låta smälta. Ja. Sen så ska ni blanda runt det lite. Samtidigt som så ska ta lite vitlök. Och pressade. Mamma, får jag pressa vitlöken? En vitlök. Vet du, vi måste koka pastan snabbt. Egentligen, vi har lite bråttom. Vänta. Nej. Det ska smälta. Vi får vänta lite. Så. Lägger in hur mycket vitlök ni kan bara. Jag tar en vitlök. Jag pressar i allting samtidigt för då blir det mer när man pressar. Och då går det snabbare, tror jag. Ja. Så vi ska ha mer, va? Hur mycket har vi där? 3? 5 bitar. Det räcker. Eller nej, 5. Alltså, nej, 3 tror jag. Nej, jag tror att det är 4. Jag tror vi tog för mycket smör. Nej. Ja. Ska man ta fram röd paprika? Jag kommer ta och så hand vill ha kvar. Tänk så, vi tar ett gång. Alltså, vi. Jo då, där är det. Bra, vi har röd paprika. Så. Det blir bra, fast först ska man ta peppar och salt. Svartpeppar. Där. Okej, jag pressar in det här, mamma. Nej, Nej, inte nu. Du får jo, vänta. det är Jag efter. måste ju se hur man gör nu. Det är Vad efter. händer efter vitlöken? Då lägger man in salt och peppar. Nej, räkorna då? Nej. Pattelvitlök, ja. Press. Ni ska till att pressa. Nässelida. Oh shit. Nässelida.
Men Ser nog jättebra. Det brinner. Så. Så okej, mamma får ta över. Oj! Gör det med mamma. Vi kommer inte visa när vi Kul. pressar för att det kan vara lite äckligt. Ja, Kanske några tycker så. det är vitlök som pressas. Som jag tycker är rätt så äckligt. Jag säger gott på riktigt. Det är gott men det ser typ så. Okej, snart börjar ha vattnet till pastan kokat klart. Och då Nu snart, blandar vi runt oljan och det. det kommer se ut som en riktigt liten så smäck. att det luktar så gott. Ja. Det luktar vitlöksbröd. Nu lägger vi det står Så. Hämta min mobil snabbt. 2 tesked salt. Stod det? Är du säker? Paprika först va? Nej, salt. Är du säker för detta? Det räcker nog. Så. Blandar runt det. I alla fall, det här, vi får göra vår egen version. Ja. Det går alltid lika bra. Så. Och sen så tar vi Räkorna. två teskedar salt. En räcker. Och Det kan bli för salt. Och lite svartpeppar. ja. Nu kommer tiden. Och nu ska vi Du. din... Oj, Ja, förlåt. men tälle kyllä tänne räkor. Oj, Så oj, det oj. kommer lukta jättegott. Men det var kassi minna kalla. Jag toppade för jag är så klumpig. Spill vatten. I alla fall, vi ska lägga in räkorna nu. Jumboräkorna som är Det där jättestora. ser inte som ut på filmen. Nu lägger vi in det. Ja. Nu ska vi blanda lite. Oj, mamma. Vad är det? Suger vi då eller? Sen kan du receptet. Halla, så var den på. Och nu... Stoppa videon på recept. Vi ser sen, för nu ska vi kolla till det. Vi har lagt oregano och räkorna och nu blandar mamma runt det. Jag tror inte det ska vara så vattnigt, mamma. Räkor med. Det kommer att... Men räkorna har typ vatten i sig. Ja, i alla fall. börja koka. Nu ska vi lägga in babyspenaten i räkgrytan. Snart. Vi tar och öppnar upp den så länge. Babyspenat. Och så hur många dagar är det kvar på oss till Östersjön? Jag vet inte. 3. 3. Oj, vad nära det Ni är. kommer ha jättekul med oss. Ja. Abba ska inte åka så många karuseller. Fast jag kommer åka Att många. jag är åksjuk och Tina är icke åksjuk. Alltså han kommer filma mig när jag åker. För vi riskerar inte min mobil så den ramlar. Ska vi lägga in nu? Nej, och vänta lite. Den har inte en körsbär mamma. Det är lite lägg. Nu lägger vi in pastan. Nej, vattnet måste koka. Jag och sen kanske länkar på beskrivningen. Ja. Grejer Till i beskrivningen. receptet. Ja. Nu har de blivit typ mindre. Men alltid goda. Smaka annars. Såsen. Alltså jag vet Den är jättegod. Smakar lite curry. jag smakar curry, jag tänkte med det. Den var god. Curryaktig. Och vänta tills det torkar det här vattnet lite. Det var den här kokat. Så länge så kan vi köra ett Sen sax påse. sten, sax, påse. Sten, sax, påse. Mm. Sten, sax, påse. Nej! Fan. Okej, vänta, skit i det. Vi tar Det är alltid bäst. frågor. Vi kan se. Men Vi kan hitta på lite. Vad var det nu? Spenat. Och sen... Spenat, sen pastan. Och sen Nej, persiljan. Nej, pastan först, sen persiljan. Nej, men det var något emellan parmesanost också. Kolla. Parmesanost var sist. Det var Kolla. sist. Men jag såg ju det var sist, eller hur Abba? Ja. Nej, kolla igen. Men det var ju- vi ses snart. Vi måste bara kolla receptet en gång till. På med babyspenat. Nu ska vi lägga på babyspenaten på räkgrejen eller vad den är. Allting väl. Oj! Så ja. Jag gillar egentligen inte spenat fast det passar in i maten.
Det här, alltså jag känner på mig att det här kommer bli gott. Nej, det kommer bli äckligt. Jag tror att nu går såsen bort lite för att babyspenaten suger in det. Det ska vara lite sås till. Det ska vara lite så här Den blandat. torr pastan. Det måste vara gott och blandat. Jag ser det så här. Vad så lite det blir av babyspenaten när man steker. Okej, nu gäller det pastan, mamma. In med pastan nu. Nu den näst sista grejen. Pastan. Men den måste hinna koka så vi måste skynda oss nu. Nu får jag lägga in det. Nej, inte hela. Man måste dela. Så dela på 2. Ta ganska mycket då. Så där tror jag räcker. Låt mig hålla. Där så då. Du ska hålla, men akta, ta bort din hand. Försiktigt. Nu håller de på med pastan. Jag ska underhålla er. Jävlar, men Jag de ska bara visa. Pastan. Dela 2. Nej. Jo. Det var hela. Det var hela. Okej. Ja, men sen vi han lovar det. Men mamma. Nej, vad helt sur. Jag vill att det ska vara så här. Men det ska det bli. Jag har bara slängt jättemycket tills vi ska få in en tugga i munnen. Det tror jag mamma också gör. Men vi kan ta när jag känner mig mer frågor. Så, vad har vi där sen sa ni killar? Det blir att vi skulle lägga in pastan där i. Och sen ska man lägga in spenat. Får vi faktiskt vänta. Persilja. Nu tycker jag hela kameran. Men vi ses när pastan har kokat färdigt. Nu lägger mamma in. Det var tvärtom. Det gör inget, den här är för liten. Nu lägger vi pastan. Nu ska vi ta lite press. Vad heter det? Persilja, tror jag. Nej. Pesto. Pesto. Var det pesto? Där. Jag lägger. Lägg i då. Lägg i snabbt. Vi skulle ha en klick smör nu med Så det räcker. Hämta smöret. margarinerna. Sen blanda ihop. Och det här, vad är det ens? Där. Snabbare. Vi tar en liten bit av detta. Ja, men skynda. Så ska. Jag har för mycket. Okej. En klick. Smör. Blanda smöret. Valentino show. Sen är det persilja dags. Och sen är det citron. Ellie. Så bara öser man in med citron. Jag kan inte göra detta. Mamma får göra det. Ska vi ta den andra halvan där? Nej, det räcker. Det var bara en liten press. Ta den till mig. Ta den till mig hela. Försiktigt. Så. Nu är den klar, hörni. Vi ses när vi ska äta. Hejdå. Och vi tänkte avsluta här, men så här blev resultatet. Nu. Jag vet inte om det... Vänta, jag vet inte om det... I alla fall med lite saft till.
Och mamma är här och äter med oss. Och ja, vi ses i nästa video. Hej då från mig. Och hej då från mig. Oj, vänta, det syntes inte. Hej då från mig.